Det ska handla om något annat nu. Svenska konsumenter tycker att miljöfrågan är viktig, men kunskapen är faktiskt väldigt låg. 9 av 10 får underkänt i miljökunskap. Det visar en ny undersökning av YouGovs på uppdrag av Svanen. Och därför ska vi nu ta tag i detta och lära oss lite om hur man lever mer miljömedvetet. Ja, vi säger välkomna till Pernilla Johansson som är aktuell med sin nya bok Eko enkelt. Ja. Vad roligt att du är här. Det känns som att man kan lära sig en hel del, va? Ja, vi tänkte det, eller hur? Hela boken känns ju eko. Jag tror att det finns en tanke med det. Det gör ju vad det, vill, ja. Vad vill du med den? Jag vill visa att det är jätteenkelt att börja leva mer hållbart. Och att det är ganska roligt också. Mm. Men om vi skulle sitta på en fest nu och jag hade dragit några glas och sagt att nej, det där är inte så enkelt som du säger. Övertyga mig. Då hade jag hållit en lång föreläsning för dig. Okej. Okay. Ja. Hade du somnat. Ja. Ja, men precis. Nej, men det är jätteenkelt och det är jätteroligt. För att när vi pratar om hållbarhet så brukar vi prata om allting man avstår. Vi pratar aldrig om det man vinner med att förändra sitt liv. Och det är där jag försöker trycka lite på. Mm. Det finns vissa grejer som är jättesvåra. Och det finns de som är rätt tråkiga. Men det allra mesta är enkelt och det är roligt. Bara man jag testar. Känner bara upp till bevis, Pernilla. Ja. Men vi gör det enkelt och vi jobbar inom 3 sektorer. Mm. Ska vi börja med där vi står då, köket? Yes. Ja. Vad kan man göra här? Med köket och med maten finns det massor att göra. Mm. Som de flesta har rätt bra koll på. Men jag tänkte att vi skulle prata om matsvinn. För det är någonting som berör oss alla. Vi kastar rätt mycket matsoporna istället för att när du säger summan per år och svensk. Ja, ungefär 56 kilo per person och år. Helt otroligt. Alltså och det är fullt ätbar mat. Usch, hemskt. Ja. Det är en till det om året. Mm. Ja. Nej, men det, och så det kan är vi faktiskt inte ha det. Nej, verkligen inte. Det är gräsligt. Så vad kan man göra i köket då? Då kan man till exempel bara ha några schyssta matlådor. Och se till att ta tillvara på det man har. Men först och främst så ska vi ju handla mindre mat eftersom vi glömmer bort att äta upp det vi har. Just det. Ja. Men ta vara på den mat man lagar. Ja. Hur är du med matlåda? Bra faktiskt. Ja. Nu jobbar man ju så knasiga tider som vi gör, men när jag jobbade dagtid då hade jag nästan alltid matlåda. Ja, men det är bra. Faktiskt. Ta tillvara. Och grejen att man kan liksom ha gamla burkar och bara fylla på med grejer som blir över ha till nästa middag helt enkelt. Man behöver inte ta med sin matlåda till jobbet om man inte vill. Men att man öppnar kylskåpet och kollar vad man har innan man börjar laga mat. Jättebra. Så slipper vi kasta 1 kilo i veckan. Nu gör vi det enkelt. Matlåda börjar vi med. Ja. För att inte göra det svårare. Kan vi gå till en annan del av huset? Det kan vi göra. Ja. Ta vara på maten. Och här då ska det handla om tvättning. Ja, här pratar vi lite tvätt och städ. Ja. För om vi kastar 56 kilo mat per år så köper vi svenskar ungefär 50 000 ton rengöringsprodukter för hemmet. Det är så va? Ja. Mm. De flesta av dem har ganska mycket otäcka grejer i sig. Som vi egentligen inte vill använda. Vilka behöver vi inte? Bara några snabbt. I stort sett varenda specialprodukt som finns. Jag tänkte säga den här kakelrengöraren, Perfect Shining, hej och hå. Långa namn brukar de ha också. Det är ju väldigt bra reklam, men man behöver inte det. Nej. Det vi behöver är typ 2 grejer. Ett diskmedel och ett allrengöringsmedel. Lite husmorsknep på det. Bara fråga mormor eller farfar om tips. Mm. Så kommer man ganska långt. Just det. Okay. Så skippa de här liksom. Man kan skippa allt som låter för bra för att vara sant helt enkelt. För det innehåller grejer man inte vill använda. Man kan rensa ordentligt i städskåpet. Precis, och sen köper man miljömärkta produkter så är man hemma. Mm. Här då, tvättmaskinen. Yes. Först och främst, innan man ens stoppar in något i tvättmaskinen, vädra. Funkar alldeles utmärkt för mycket plagg. Du menar strunta i tvätt? Precis, innan du ens tvättar, vädra så kan du använda en dag till utan problem. Man tvättar för tidigt. Ja. Tvättar för ofta också. Mm. Ja. Och sen när du väl stoppar in något i den här, se till att den är full. Låga temperaturer, miljömärkt tvättmedel. Skippa sköljmedlet. Det förstör fibrerna i dina kläder. Är det så? Sköljmedel har jag aldrig fattat grejer med faktiskt. Använder du det? Nej, det gör jag inte. Men jag tror det är väldigt vanligt. Det är jättevanligt. Men det menar du, det behöver man inte? Det kan man skippa. Ja. Miljömärkt tvättmedel, det räcker. Men vad gör man istället för att om man vill att det ska dofta mindre typ? Du luktar ju gott som du är, så det får köra på den helt enkelt. Okej, tack. Nu vi ska hinna med garderoben också, men det här med dosering tycker jag kan vara ganska svårt ibland. Man ska dosera lagom. Det står på förpackningen, det beror lite på vattenhårdheten och så man har. Men inte överdriva. Man ska inte överdriva, nej. Det gör inte saken bättre. Det står en dammsugare här också, är den bara symbolisk eller finns det nej, någon? Nej, det är faktiskt mitt allra lataste hållbarhetstips. Och det är att strunta i att dammsuga så himla ofta. Shit, ja, men vi är så himla noga. Det ska vara så Instagram-vänliga hem. Strunta i det. Du behöver inte dammsuga så ofta. Hur sällan? Det är ju upp till dig hur smutsigt du vill ha hemma. Men varje dag är ju onödigt. Så skitigt blir det ju inte. Chilla med städandet. Chilla med städandet. Tack för den. Jag har sett folk titta på det här. Ja. Garderob då? Ja, här tänkte jag bara visa upp 2 exempel på hållbarhet ur ett annat perspektiv, om man säger så. Vi har 2 svarta t-shirts. De är nästan identiska. Mm. Den här kostade 50 kronor att köpa. Mm. Den är gjord i bomull. Den här kostar 600 kronor att köpa. Den är också gjord i bomull. Men här är bomullen ekologisk. Där är den inte här.
Och den här t-shirten är dessutom fair trade, vilket innebär att de som har jobbat med produktionen har fått schyssta arbetsvillkor och bra betalt. Och det är en jättestor prisskillnad. Men det finns också en kvalitetsaspekt som gör att den här kommer hålla lite längre. Speciellt när du nu vet hur du ska tvätta den. Ganska mycket längre får man hoppas med den prisskillnaden. Precis. Ja. Man får se det som en investering istället. Och framförallt att man kan klä sig med gott samvete. Mm. För den här är det någon som inte har fått betalt. För den är för billig. Mm. Och precis, så egentligen tänka igenom sina köp. Ja. Och köpa, inte köpa så mycket. Precis. Vi konsumerar ju. Ska man lägga in t-shirt eller ska man hänga in dem? Det får du göra som du vill. Okej, jag tänkte att det var någon symbolik med att de hängde här. Att de inte sliter så mycket på varandra. Nej, då, så farligt är det inte. Nej, tack så mycket. För att vi gör som brukar... du vill i garderoben, ja, helt enkelt. Det är upp till dig. Men jag tycker vi har fått... Ja, förlåt, nej, vill du ställa någon fråga? Bra sen. Tips! Alltså, garderob, städning och mat. Ja. Det är där vi alla kan göra lite enkla tips, helt enkelt. Precis, man kan börja lite där. Ekoenkelt, tack så mycket. Tack. Verkligen, tusen tack, Pernilla. Tack. Vad händer härnäst då?